2472 eller 2475, det är lite lång den här. Vi skulle bevisa att f av x är lika med p av x och därmed q av x genom derivatans definition. Så har vi skulle bevisa att f prim av x är lika med p prim x och därmed q prim x. Det är jag som säger fel. Det ska vara f prim x, inte av x. Här är det. Det är den sista där. Jag valde att behålla den. Men jag ska ta bort den nu. Så att ni, jag har plats för att skriva. Okej. Okay. Om vi har det nu så har vi f prim av x. Nej, f prim x är lika med f av x är där med h. Så tar jag med f av x dividerat med h. Limes står det också. H närmar sig 0 enligt den här definitionen. Ska vi titta. Så vi behöver f x f av x är där med h. Så om vi använder den här så har vi p x är där med h är där med q x är där med h. Okej, så tar vi definitionen igen där då. Så har vi f prim x är lika med limes när h närmar sig 0. Så gör jag så lång så har jag p x är där med h subtra är där med q x är där med h subtra här med. Skriver jag här i ett parentes, i stort parentes. Gör jag till och med så. Så p av x är där med q av x. Dividerat med h. Så har jag limes av p. X är där med h är där med q. X är där med h subtraher med p x och sen subtraher med q x enligt den här. Dividerar med h när h närmar sig. Okej. Okay. Och limes kan jag distribuera till och med. Där. Som ni ser kanske. Kan distribuera det. Limes. Så har jag. Kan omvandlas på det här sättet. Limes. P av x. Plus h, så tar jag px, jag samlar alla med p, det där med h, när h närmar sig 0, och där med limes q av x, och där med h, så tar jag med q av x, det där med h, när h närmar sig 0. Som du ser nu, den här första är också p' av x. Alltså om jag skulle kunna säga så här, p av x, om jag har p är lika med, så p' ska det vara limes av p. X är där med h, så tar jag med p. X dividerar med h. När h närmar sig 0, det är den som skulle kunna få. Det vill säga enligt definitionen. Så det vill säga den här. Vi kan hitta en annan till. Färg till. Jag tar en grön. Den här delen. Det här är p prim x. Vi ska skriva här.
Så här gör F. Nej, inte den färgen. Så jag gör F prim X nu. Är lika med. Den här som jag har sagt. Den. Så får jag P prim X. Och det samma som gäller med om jag har I är lika med Q av X. Och I prim på den naturligtvis är exakt samma som jag har gjort med P. Så har jag Q prim X. Då har jag bevisat redan att om ni har två termer, till exempel, kanske jag kan F prim av X till exempel. F av X till exempel är lika med 20x upphöjt till 2. Adderar med e upphöjt till 3x till exempel. För att dividera den så du måste inte dividera, derivera den. Så du måste ta derivatan av den första termen och derivatan av den andra termen. Det är den som säger i jag ska visa i den här. I den sista. Deriveringsregler. Mm. Och vi har bevisat här nu då. Det finns också jättefin bevis i er bok. Så det får ni titta på det också. Om ni vill.